Också här, i den overkligaste av miljöer, i Siv Ruds sminklås på Dramaten i Stockholm, når oss den här våren skärgårdstonerna från Hemsö. Och ur Siv Ruds spegelbilder framtonar den här säsongens redigaste och mänskligaste fruntimmer, Madame Flod, som gett oss några av tv-teaterns finaste tonfall. Om Karlsson inte har något emot mig så kan jag inte se något hinder. Vad har han emot mig, säger Karlsson. Madame Flod är naturligtvis en önskeroll för Siv Rud. Den passar hennes särart perfekt. Och hon tycker mycket om den här madamen. Hon är så verkligt mänsklig, så oerhört på sätt och vis fri människa. Hon har hela skärgårdens frihet, tycker jag. Hon törs vara svartsjuk, och hon törs erkänna att hon tycker om Karlsson, och jag tycker att det ligger en stor frihet i det. Vad säger regissören som har satt Hemsöborna i scen? Bengt Lagerqvist, vad är det fina med Siv Rud? Det som imponerar på mig i Siv Ruds gestaltning utan Madame Flod är just att hon tar fram hela det register av känslor, kärlek, svartsjuka, hat som finns i den rollen, och som jag inte tror att någon har tagit fram som hon gör det. Och det är det som imponerar när man känner Siv Rud personligen och ser denna yta av behärskning och saklighet, och då märker vilket oerhört register hon har under den av känslor. Man kan också fråga Siv Rud själv vad det är som är svårt i Madame Flods roll. Ja, när jag läste boken efter att ha fått anbudet, då blev jag lite förskräckt när jag öppnade den, därför att Strindbergs första beskrivning av Madame Flod överensstämmer ju inte precis med mig själv. Man fick mer en bild av en mycket gammal häxliknande person med magra händer och sådär. Så när jag läste lite längre in i boken, då förstod jag ju att Strindberg tydligen hade ändrat uppfattning om henne, för att hon kunde inte vara sån som han beskrev i första ögonblicket.